mig fram och bakifrån, hur lätt är det? Okej, nu kör vi! Alltså nej, jag pallar inte. Nej men ge det Jag då! pallar inte. Men seriöst! Okej, nu kör vi seriöst. Okej, nu är det on. Live! Alltså vars är du din bög? Åh! Alltså! Inte under taken heller. Aha, okej. Oj, just det, jag glömde. Alltså jag fick håret på det! Jag hade det rakt på skallen! Det är bara tur. Alltså nej! Alltså jag hatar dig. Alltså nej, jag livar, hejdå. Ge det då! Alltså nej! Nej! Du får ju ha ett dirr, jävla aimbot! Jag har aimbot skills! Nej, jag livar. Nej! Jag lovar. Kom till kista, jag lovar knulla dig upp